SK. Kämpa på. Om ni visar ni kan måla, ska vi visa vi kan vråla. Varmt välkomna till ett nytt avsnitt av Sportklubben, det första för 2017. Och vi har en eminent gäst här. Johan, hur är läget med dig? Det är bara bra. Ja. Ja. Det är första riktigt, eller körde du något pass innan jul? Nej. Ja, du blev klar 30:e eller när? Jag blev klar 30:e och sen gjorde jag min första träning 15:e när vi drog igång där. Ja, just det. Ja. Och det är den här veckan. Nej, det är just det, förra torsdagen typ. Förra torsdagen. Så är det en vecka idag då. Hur känns det? Martin, ja, men skitbra. Det är man märker att det är en grupp som trivs ihop tycker jag när man är här liksom, och det är högt tak och nej, men det har varit en bra första tid tycker jag. Trots att det är många som har liksom på väg ut eller har lämnat och kommit in lite nytt, så känns det liksom tajt så där eller? Ja, men det tycker jag. Det man märker det ganska direkt liksom, när som jag sa, att det är en positiv stämning och ja, man kan köta med vem som helst liksom, och det är ingen konstighet. Gött. Innan vi kör igång, vi har fått in ganska mycket frågor, det är kul. Så vill vi slå ett slag för våra årskort såklart. Västra Stå, vi är uppe i, ja, jag vet inte, 550 tror jag vi närmar oss någonting. Och det är klart bättre, eller bättre än i fjol vid samma tidpunkt. Så där ligger vi med bra. Vi har målsättning på att ställa 1500 i år, vilket är en ökning med ungefär 500. Vi gjorde en jättestor kampanj på Västra i fjol som föll ut väldigt väl. Så det gäller, nu ska vi ta nästa steg. Bara liksom. Öka, ja, härligt. Och sittplats, det är full fart på kontoret. Det är massa folk inne och förnyar. De som haft sittplats i fjol har fram till 31 januari att förnya. Så passa på, ni kan ju köpa på webben med era, den här koden ni har fått hemskickad. Har ni inte fått någon info så hör av er. Annars är det bara komma in på vårt kontor måndag till fredag 8-17. Fick vi det sagt. Snyggt. Också. Det var kul, Johan. Ja, det kändes ju liksom väldigt lätt att lära känna dig snabbt. Vi känner inte varandra så bra, men när du kom här den 30:e och det var klart och skulle skriva på allting. Liksom. Hur skulle du beskriva dig själv? Ganska lättsam kille sådär. Ja, jag tror jag är lätt att göra med. Sådär. Det är fan att säga. Och sen jag försöker vara en skön gubbe. Liksom, och vara schysst mot alla och sådär. Mm. Född i Skövde? Utanför Skövde. Uh-huh. I ett Ulvåker, ett litet samhälle som ligger utanför Skövde. Men jag till och med växte upp utanför det, i Mårum. Mårum? Det händer inte mycket där. Alltså, det är väldigt lugnt. Det ligger några hus där. Så att, en liten by kan man väl säga. Pratar vi någon mil utanför Skövde? Eller är det liksom Två mil till och med. Två mil? Uh-huh. Så du har åkt mycket skolbuss och sådär dina yngre dagar, eller? Ja, det har jag fått göra. Det har jag fått göra, absolut. Och när började du lira bubba, fotboll? Det var väl 5-6 års åldern, sådär. Någonting sånt. Och då spelar du i Ulvåker? Det som det är min moderklubb då. Det drog jag igång liksom. Det gjorde jag. Har du, farsan var ju här nu när du signade. Jag fick ju, han lirade en del också själv, eller? Ja, han blev kallad Seke faktiskt. När han spelade. Han, Seke? Han saxade folk. Det var hans grej liksom. Så att han, nej men han är nog en så Ulvåkers legend. Han spelade ju där. De är fyra bröder då. Så farsan har tre bröder och alla har spelat i Ulvåker då. Okej. Okay. Så de spelade under samma period. Sådär. Uh-huh. Så att, ja, nej. Så en känd fotbollsfamilj. Ja, det får man säga. Ja. Det är inte så många att hålla koll på, så att det bor inte så många där, så att ja, men en del har nog koll så här, det tror jag. Syskon? En syster, äldre syster. Ja. Ja. Som idrottare, eller har hon gått en annan väg? Hon har spelat fotboll, men nu var det nog ganska många år sedan. Ja. Så hon har lagt ner det. Morsan då? Har hon fått plågas med dig? Ja, hon är ingen fotbolls. Hon är absolut ingen fotbolls. Fantastiskt här. Hon brukar vara med och kolla på matcher och så här. Och om det går dåligt då lämnar hon arenan. Så jag tycker det är jobbigt att se det. Det är på den nivån liksom. Ja. Vad gör hon annars? Eller vad gör föräldrarna och jobbar? Är de pensionärer? Eller? Farsan jobbar som vaktmästare och morsan som receptionist på en tandläkarklinik. Mm. Ja. Och då jobbar de inne i Skövde antar jag. Jobbar de inne i Skövde, ja, inne i storstavet. Är du hemma kär? Känns det som att du kommer återvända till Skaraborg liksom, när du Ja, det tror jag väl att jag gör. Mm. Ja.
man har hållit kontakter med många och så där genom åren liksom, om man har sin familj och kusiner och så där. Så det blir nog så, det tror jag. Jag får känslan att men ni spelare som är från den här trakten, jag vill bara Nordmark mässa mig direkt nu när vi skulle köra på gram så där. Hade här en fråga och är det så att ni håller bra koll på, och vilka är det? Vilka spelare i Allsvenskan är från den här trakten? Tom Pettersson är där därifrån någonstans. Ja, han känner jag. Han har mött bara så där. Ja. Han känner jag inte alls bra. Nordmark har ju hållit kontakten med genom alla åren här. Ja, har ni spelat ihop? Nej. Nej, vi gjorde aldrig i Helsingborg då. För när han ni har gjort samma resa så, fast. Ja. Precis, både här i Örebro då, så tackade han och jag kom hit och det var samma i Helsingborg då. Men jag kände den sen, ja, vi var i U21-landslaget och lite sådär. Och sen blir det att man är från samma ställe. Det blir att man tjatar lite extra så. Hur långt är det mellan Lisch och... Lisch, ja, just det. vad är det? Det är väl en, ja, men det är nog 5 mil i alla fall. Har du lirat bandy? Nej, det var nej, det mest fotboll. Nej, hockey har lirat, så jag var 15 eller någonting. Okay. Så det var hockey istället som... Vad är det, IFK Skövde? Nej, Skövde IK. Skövde IK. Ja. Ja, de är okej va? Ja, men helt okej. Jag tror de mötte Örebro för några år sedan. Ja, precis. Ja, de har Örebro har tagit en liten annan riktning. Du har pratat mycket om familjen. Har du har sällskap va? Flickvän? Mm. Ja. Ja. Kommer hon flytta hit eller hur läget är? Ja, hon ska flytta. Hon har lite jobb kvar i Helsingborg. Då. Mm. Och sen flyttar hon i början av februari nu. Mm. Ja. Vad kul. Du, en vecka i Örebro eller 2 veckor i Örebro? Vad har du fått för intryck av stan om man ska bortse från fotbollen och här liksom? Nej, men det verkar vara en trevlig stad tycker jag. Jag har inte sett, jag har gått till stan några gånger så här. Jag har inte varit ute överdrivet mycket, men, nej, men jag visste inte att den var så stor. Det bor mycket folk här. Och... Det kommer du kanske inte tycka om ett halvår. Jo, nej, precis. Man är uppväxt på landet. Så... Nej, men jag tror jag kommer trivas här, absolut. Och sen är det roligt att med hockeyn där också att... finns ett lag och kolla på något mer då? Ja, precis. Ja, det är bra puls i stan. Ja, absolut. Bor du bor på ett hotell nu? Ja, jag bor på hotell. Men du letade lägenhet? Ja. Ja. Jag kikade lite så där men vi får se. Det har inte träffat rätt riktigt ännu. Nej, men du vill helst investera eller köpa? Ja, det tror jag. Vi får se. Mm. Så är någon som sitter där ute med något bra tips? Ja, exakt. Det är välkommet. Grymt. Du, jag tänkte vi skulle prata lite om din fotbollsresa. Det är ju ganska många år nu. Mm. Började ju som du sa i Ulvåker och Skövde. Och så gick du till Gais första riktiga, liksom, vad ska jag säga, värvad 2008, eller? Mm, stämmer bra. Hur var den tiden? Nej, men första tiden, om vi börjar med Gais då, så den var väldigt bra, tycker jag. Alltså den var, trivs jättebra. Jag hade ett halvår med Magnus Persson först då. Mm. Och sen jag fick chansen direkt där och det blev någon skada på min position och fick alltså hade lite flyt där liksom, fick spela och gjorde det bra, så fick man de satsade på en liksom. Mm. Det var en ganska perfekt klubb för mig, för men det var han som värvade dig eller? Ja, som, precis. Mm. Ja. Och så Magnus Skjultmark då, som var just det, han var ju sportchef där. Han var i Geist också. Mm. Nej, men det var en klubb där man fick mycket tid liksom. Alltså det var inte så att du var tvungen att prestera på topp varje match liksom. Det hade kanske varit, det är ju svårare när man är yngre att hålla nivån så. Exakt. Så att man fick mycket chanser och perfekt för mig. Och, Men då var låg Gais i Allsvenskan när du värvade? Mm. Det hade de nog gjort. Ja, 1,5 år i alla fall då. För jag kom på sommaren där 2008. Så det var ju ganska stabilt lag sen. Och sen kom ju Alexander då inför 2009. Just det. Så jag fick för mig att det var tvärtom. Att det var Axén först och att Magnus Persson kom efter honom. Nej, han var innan där, Magnus Persson. Sen gick han till Ålborg efter en säsong då. Ja, så var det va? Gjorde han. Kommer du ihåg när Axén slutade i Gais? Vem det var som ersatte honom? Det var också jag var inte där då. Nej. Men kan det ha varit jag och Mak eller? Ja, det kanske det var. Jag fick för mig att det var Magnus Persson, men det är det ju inte då, uppenbarligen. Nej, det var. Men vad minns du av det där då, tränarbytet? Första mötet med Axén och sådär? Ja, men han var ju... Nej, det var kul. Han är ju lätt att ha att göra med också, liksom. Mm. Han är skön och... Nej, man känner stort förtroende, liksom. Och så det var... Nej, jag lärde mig mycket den tiden. Det var en väldigt bra tid för mig, just den åldern jag var då. Ja. Så var det perfekt.
Och lite vilda västern i Gais då, kan jag tänka mig. Vi gjorde väl något 2010, var väl ett superår, eller det var något år som var väldigt 2011 bra. 2011 då. 11, ja, var du kvar då? Ja, jag spelade ett halvår då, ja. Så gick jag på sommaren. Men då kom vi ju femma då. Det var då var Andersson och gänget. Ja, precis. Och det var Alvaro Santos och Medvan Selik. Just det. Så vi hade några, Basson Beng var med också. Oh, ja. Han var det här. Superbra där ute på högerkanten. Så att, när vi hade att vi hade ett trevligt lag och så flöt det på liksom, och självförtroende och hela den biten och så det var kul. Vad hade du för roll då inom ett fält förstås, men hade du något typiskt offensiv defensivt? Nej, men jag var väl lite mer en sån som gick iväg liksom. Jag hade en kille som heter Ruben Ayarna bakom mig då, som han var mer sittande liksom och tog väldigt defensivt ansvar, och jag kände att jag, ja, men han fanns där och jag kunde ge mig iväg liksom på löpningar i djupet. Och, så att, det var en roll som jag uppskattade mycket. Och nu på senare år har det väl blivit lite mer att man har fått att en defensiv. Det beror givetvis på vem du spelar med också. Har du en spelare som är väldigt offensiv, då blir det ganska naturligt att du får ta lite mer defensiva rollen då. Men du kan ändå minnas den just offensiva rollen med värme liksom. Ja, roligt. Absolut. Ja, men det var just det att man hade tryggheten att gå fram. Alltså det var inte så att nu går jag fram, men nu vet du fan vad som händer. Jag tror att Axén har ganska gott öga till Ayarna. Jag vet inte hur gammal han är nu. Sådär. Han men är... Jag vet att han har nämnts lite. Så 85. Ja, men jag gillar att spela med honom. Han var en bra spelare. Vad gör han idag? Har du koll eller? Jag tror han är i Finland och spelar faktiskt. Så att, jag tror det. Han var i Häcken, han var i Gais under flera säsonger, sen gick han till Häcken och sen var han nog i, sen gick han nog till, tänka tillbaka till Gais och sen till Finland. Men du, stort äventyr såklart. Du blir alltså värvad då från Gais till Utrecht. För 10 millar tyckte jag googlade lite. Har du koll på den exakta summan vad det blev? Nej, vet jag inte, men jag tror det var något sånt. Vad gjorde det med en ung kille som dig då liksom, att 10 miljoner måste ändå känna hyfsat press eller? Jo, eller det... kopplar man bort det? Ja, jag tror det är ganska bra att koppla bort det, men det är klart man tänker på det. Alltså Gais-tiden liksom, det var ju liksom, man hade en stigande kurva hela tiden, inte så mycket press liksom, utan det mindre klubb och man körde på liksom. Men sen blev vi ju, vi var 3 svenskar som gick samtidigt där då. Och de hade haft ett väldigt bra år innan. Alltså till Utrecht, olika. Då. Gick det alla 3 alltså? Ja, precis. Vilka då? Marcus Nilsson och så Gernt då, Alexander Gernt. Ja, just det. Var det som gick samtidigt där då. Så det blev ju, ja, som jag sa, de hade haft ett bra år innan. De hade gått långt i Europa, de var med i gruppspelet där. Och så sålde de många med att det gick så bra då. Utrecht är en klubb som, går det bra så är du väckt direkt liksom. Det är som Sverige. Alltså, ja, typ. Precis, lite så. Och då blir det att men nu ska de vara lika bra som de spelarna vi hade då liksom. Och det är svårt, för det skiljer väldigt mycket i det mesta liksom, i tänket, hur man tänker fotboll. Det är väldigt annorlunda om man jämför med Sverige då. Så det tog lite tid, men det var 3 bra år där faktiskt. Jag lärde mig mycket. Du spelar mycket ju. Ja, nej, jag fick chansen mycket och allt som oftast gick det bra och som jag sa, det var väldigt mycket fokus på det här och hålla i bollen liksom. Ibland kändes det som de ville hålla i bollen och inte gå framåt och skapa målchanser. Ja, det älskar de ju. Så det var ju possession varje träning i princip. På gott och ont då. Men man blir ju bra på det här spelet liksom och hålla i bollen. Och så man, jag tar med mig mycket från den tiden. Det var en rolig tid. Du, Christian Eriksen mötte du då? Ja, det är den bästa jag mött faktiskt någonsin. Han var överlägsen. Han var grym redan då. Liksom. Ja. Fantastisk spelare. Ja. Följer du europeiska ligan något sådär, så du håller koll? Ja, det gör man ju. Man följer ju, ja, helst Premier League då. Ja. Det tycker jag är den roligaste fotbollen. Har du några lag? Jag har faktiskt ingen favoritlag. Det är lite konstigt, men jag gillade Nottingham Forest förut. Ja, just det. Men det är en ganska... De har spelat här på gamla Eiravallen. Ja, okej. Okay. Tror jag. Eller jag har i alla fall köpt en Nottingham Forest halsduk här. De kanske bara var någon sån här halsduksamlare här. Ja. Ja, jag blir osäker. Ja, precis. Nej, men jag kommer ihåg någon från Tipsextra. Ja. När man var yngre och sådär. Så blir det att man höll på något lag och så blir det de. Men jag har inget lag i Premier League nu som jag håller på. Nej, precis. Ja, 3 år i Holland. Och sen vidare hem då till Helsingborg.
vart, vi minns ju främst sista året, det var där som många ställer frågor om liksom, att det var det rörigt och en tuff tid liksom. Är det skönt men nu startade från där eller hur? Alltså, från Helsingborg till Örebro. Ja, ja. Jo, men såklart det blir. Det var ju otroligt tuff säsong liksom. Helsingborg är en klubb som ska vara i Allsvenskan. Mm. Det är inget snack om det. Det är en stor klubb i Sverige ju. Så att det var det tog några veckor där innan man var riktigt nere liksom. Mm. Men sen ja. Nu går vidare och grymt att få chansen här i Örebro nu. Grymt. Det är ju lite konkurrens här. Vi har värvat Filip Rogic från Eskilstuna och sen Nordin, hemmasonen, när han är från Eskilstuna från början. Ja, hur ser du på den? Är det något ni har pratat om? Finns det utrymme för alla tre att starta? Eller vad tror du? Och vad har Axén sagt? Ja, det var ju... Nej, vi har inte pratat om så mycket. Liksom det... Men är man tillräckligt bra så spelar man ju. Mm. Och det är bara att visa här på försången att man vill vara med. Liksom. Det är inte... Det är som överallt, i varje fotbollslag. Den bästa ska spela, så är det bara. Jag bara tänker om man redan nu har börjat bolla kring spelsystem och sådär. Liksom, om man har pratat om... Nej. För det har ju varit två stycken tydliga med Nordin och Råp. Liksom. Mm. Nej, men vi har inte gått igenom det på så. Har vi inte. Hur mycket pratar ni om lagbygg och sådär då? Alltså supportarna, de är ju bara, det är ju silly season liksom. Mm. Sitter ni där nere och följer spelarmässigt sådär, håller koll, Bangura gick till, och gick till Darkhold till exempel. Hur mycket snackar det internt liksom? Nej, det är klart man håller koll alltså, det är klart man gör det. Jag känner även Bangura då, så att jag haft lite kontakt med han sådär. Och, ja, nu valde han Darkhold och det... Ja, det är som det är liksom. Ja. Jag hoppas han kommer hit för att han är väldigt bra. Så att, men nej, det är klart man nu har man varit med några år också. Man liksom känner till många spelare och vet deras kvaliteter och har koll på vad man behöver ha hit. Så att, nej, vi får se vad som händer helt enkelt. Du har tipsat lite om honom eller till Axén och sådär? Nej, det har jag inte gjort. Nej, det har jag inte. Det sköter de bra själva tror jag. Ja. Vi har fått in lite tittarfrågor också. Mm. Och vi börjar med lite vad du tänker kring 2017 och målsättningar och sådär. Är det fokus att spela bara eller vad drömmer du om det här året? Ja, personligen vill jag att vi blir så starka som möjligt. Liksom, att vi kommer så högt upp som möjligt. Och vi har inte gått igenom något med laget, så det ska inte jag sitta här och säga vad det blir. Vad måste det bli? Nej. Så att, och sen vill jag ju bidra med det. Och jag ska vara så bra som möjligt också. Då. Så att hela laget blir så bra som möjligt. Hur ser du på, du kommer ju från kaptensrollen i Helsingborg. Liksom, har du det naturliga drivet och ledaregenskaperna på plan? Hur ser du på det, din egen... Om man tittar ut, inte på just fotbollen utan mer ledarmässigt. Ja, det var ju första gången i Helsingborg som jag fick chansen att vara där. Då. Mm. Och det var ju, nej, men det, man lär sig saker hela tiden och jag tycker jag har gått framåt. Man får lite annat tänk så när man, man kan bara tänka på sig själv. Liksom. Man får tänka på hela gruppen. Då. Mm. Så det tycker jag att jag har utvecklat, då, men det kan bli ännu bättre. Vad är det rent konkret man gör i en match som kapten? Jag försöker mest visa med mitt spel liksom och sen givetvis driva på de andra. Men mest liksom, spela så bra som möjligt och på det viset visa vägen. Då. Mm. Kan det vara så här, kan det bli skevt fokus med domarbeslut, sådana här grejer där det är viktigt att få folk att liksom, hitta rätt energi igen? Liksom. Mm. Ja. Jag kan tänka mig att det alltid är folk i trupperna som är har en tendens att... Som är lite mer hetsiga. Ja, men precis. Som har lätt att fokusera på fel grejer. Liksom. Ja. Ja, just i Helsingborg så var det var lugnt. Liksom. Det var inga som tog några onödiga varningar. Liksom, eller så. Det är klart man ska kunna prata med domaren. Men det får inte bli så att det övergår i dumma kort och sådär. Då drabbar det i laget. Då. Har du koll på vilka som vann varningsligan i år? Nej, det var väl Gersic och Råp, eller? Råp hade 11 och Gersic 10. Och sen var det väl ett glapp ner. Ja, okay, ja. Jag bara tänker om du får en roll där och gå in och städa lite. Ja, du, det är lite folk från din barndom tror jag som har hört av sig. Mm. Hur viktigt var det för dig att du fick börja spela A-lagsfotboll i Ulvåker tidigt, tror du, för karriären? Och hur gammal var du när du debuterade där i A-laget? Jag började när jag var 15 i division 4 då. Ja. Fick jag chansen där i slutet av säsongen.
vara med och känna lite på det. Så att, nej, men jag tror för mig så var det väldigt nyttigt liksom att möta vuxna män då. Mm. Även fast det var på en relativt låg nivå så får man kanske den här tuffheten då som man... Var du liten? Ja, jag var väldigt till växten, liksom. Sen i växten liksom, så att man blev bortflyttad ganska så lätt liksom. Sen kanske man var lite kvickare och kunde vända och vrida lite då. Ja, exakt. Så att nej, men jag tror alltså alla är olika resor liksom, är olika resor. Vissa är bra och sätter någon nu 17 trupp i något storlag liksom. Mm. Men för mig så tror jag det var bra att få att bo hemma och tryggheten och... Hur länge var du ute i Ölvåker då innan du gick till Skövde? Det var ju, jag spelade ju 16 och 17. När jag var 16 och 17 då spelade jag i Ölvåker i division 4 då. Sen gick jag till Tibra AIK en sväng där också emellan i division 2 då. Mm. Som ligger precis utanför Skövde då. Så där var jag ett år och det var väl... Då... Är det lite rivaler eller Tibra och Skövde? Eller hur? Nej. Ja, nej, det är det väl inte. Det är väl mest Skövdelagen då, IFK Skövde och Skövde AIK. Ja, just det. Men det har blivit bättre också tror jag. Jag tror man måste samarbeta för att det ska bli något bra lag i Skövde liksom. Ja. Nu gick de upp till division 1 då. Och det är perfekt ju för... Och det är bara hoppas att de kan ta kanske ett steg till då. Mm. Och då kanske man måste samarbeta lite mer då. Det har väl varit mycket rivalitet. Men det är lite de är lite stolta klubbarna. Ja, så blir det. Det har varit, men jag tror det beror upp sig faktiskt. Ja. Mm. Kul. Du, vi var inne lite på Axén sen tiden i Gais. Men Marcus Folke Munsing undrar lite mer. Vad är det som gör att han är så, får så mycket beröm? Liksom, hans sätt att vara. Och hur viktig var han i beslutet att faktiskt komma hit nu till Örebro? Mm. Ja, om vi börjar med första frågan. Där, ja. Så tror jag... Han är väldigt lätt för att hantera olika typer av människor. Mm. Så att, och att de känner sig verkligen välkomna när de kom hit. Och, och sen ger de mycket förtroende. Man ska verkligen göra det man är bra på och få frihet i det. Liksom. Mm. Så det tror jag många kan känna igen sig när man träffar Alexander. Mm. Har du invigt bastuklubben där nere? Eller? Nej, jag har inte gjort det. Nej. Jag måste göra det. Det har inte jag heller gjort. Jag har aldrig... Men det är något man borde göra innan man lämnar det. Är du inte välkommen eller? Jo, jag är inte där så ofta och bastar. Nej, okay. Det får du läsa. Ja. Och fråga två i den här, så hur viktig var han? Skulle du varit här utan Axén, tror du? Det är svårt att säga, men det är klart att det verkligen var en det var positivt att han var här, givetvis. För att jag hade, som jag sa, det var, jag gillade hans sätt att spela fotboll och han är en skön person, så att det vägde absolut in. Positivt, fördel, absolut. Du, B. Nord undrar vilken känd mittfältare du har som förebild och då. Du får inte säga Jocke Rosin. Jocke Rosin. Är det någon i Ölvåker? Ja, eller? Det är en legend i Ölvåker. Han var väldigt bra på glidtacklas. Okay. Kommer ihåg från... Nej, det var en idol när man var lite yngre och sådär. Ja. Vilken mittfält. Men du gillar lite fysiska spelare. Ja, men det är liksom. Ja, det tycker jag är kul. Alltså, ja, det är jag. Absolut. Ja. Det är viktigt som mittfältare också att kunna smälla på. Så du njuter av lite så Paul Scholes-typer, eller? Ja, men även att man är en bra fotbollsspelare. Ja. Jag kanske inte de här bara brunkarna. Nej, exakt. För gärna hållit de är ju touch. Fotboll i sig också, och touch och så. Ja, vad frågan. Ja, om du har någon sån. Som ja, du beskriver någon favorit. Nu, som har både fotbollen och... Ja, han är väl ingen hårdjobbare direkt. Men jag gillar ju... vad heter han? Rikelme. Rikelme, Jag vet inte vad han heter i förnamn. Men han var ju en fantastisk fotbollsspelare. Alltså. Det är väl han och Zidane då som... De har det här liksom... Ja, vad ska man säga? Är de så smarta och har liksom... De är så lugna. Det ser så lugnt ut. Mm. Fast de löser allt det liksom. Det tycker jag, det är coolt. Mm. Rykten säger att du är en hejare på lagmatning. Eller matlagning. Speciellt potatismos. Robin Olsson. Vad var det egentligen som hände när du skulle laga det för första gången? Oj. Ska jag dra den här historien verkligen? Är den bra? Ja, den är väl ganska bra. Men... Nej, jag kan dra den då. Det, är ju, det var när jag var, vad kan jag ha varit? 16-17 eller någonting. Var på väg hem från skolan. Hungrig. Och ringer morsan och kollar om vi har någon mat. Hon säger att ja, men det står potatis hemma.
som du kan göra potatismos med. Och jag, ja, gött. Åker hem och kör med sån här, vet du, elvisp i potatisen. Och det händer ingenting. Det bara liksom flyger små så här potatisflisor. De har inte kokade. Jag ska låta dig prata. Nu tog du. Ja. Sorry. Och sen ringer morsan och vad fan, det funkar liksom inte. Nej, men ta lite mjölk i då. Så att det blir lite bättre liksom. Ja, så okej, då kör jag i med elvispen igen och det bara sprutar liksom. Så jag ringer igen, vad fan, då var jag arg liksom. Ja, vad fan, det är rätt för potatis liksom. Ja. Och då var frågan, ja men har du kokat potatisen då, Johan? Och det hade jag inte. Ja, ja, för fan, den har jag blivit mäkta hånad för under många års tid. Vad ska jag säga, ung och dum får man väl skylla på. Ja. Hur är du idag? Har du utvecklats? Ja, jag försöker ju. Alltså, tycker man blir, det är lite roligare för när man blir äldre och så, med mat och så här. Man kan inte säga att jag är någon gourmetkock direkt. Nej, men du uppskattar en god middag. Ja, absolut. Du, vi fortsätter på det här spåret. Det är ju det är Nordmark som mässa. Jaha. Vad är must? Vad är must? Nej, jag kan inte säga det. Du kan inte säga det? Det är, nej, det är för mycket. Nej, det går gränsen. Är det under bältet? Alltså, det får du ta själv med. Ja. Nordmark. Ja, jag får ta det. Jag får mässa honom. Ni får väl luska lite, ni som gillar smaskigt. Ja, exakt. Ja, ni får fråga. Ni ja. Du, skönaste personen i ÖSK så här långt. Vem har gjort störst intryck på dig? Skönaste personen? Mm. Undrar Max Finström. Mm. Ja, då får jag säga Ajas. Ajas? Ja, ja, han är en god gubbe. Han är rolig. Ja, han är rolig. Fast han inte vet om det, tror jag. Ja. Nej, så han är skön. Mm. Han har skrattat mycket åt det i början nu. Ja, gött. Du, jag känner mig rätt så nöjd, tror jag. Mm. Så kolla om det är något som vi har missat här. Individuella styrkor, det pratar vi lite om, din roll där. Mm. Ja, men kul. Du Perfekt. Kommer säkert komma hit snart igen. Ja, det är jag säkert. Du, vad händer helgen då? Det är snart helg. Ni tränar imorgon. Tränar imorgon, dubbelpass, ja. Jag drar nog hem en sväng, tror jag. Mm. Det är inte skövde lite. Rekar lite lägenheten. Ja. Det är bra. Ja. Eller radhus då. Vi är sugna på ett radhus också. Är det... Då kommer ju följdfrågan. Är det små grabbar eller flickor på gång, eller? Nej. Inte vad jag vet. Man har inte sagt något allvar. Radhus låter ju annars som lite Svensson. Ja, det är ett steg in i vuxenvärlden. Mm. Nej, men vi får se. Det är gutt att ha något, ingen trädgård eller något liksom. Ja, precis. Så att, men hittar vi en bra lägenhet så kan det mycket väl bli det. Det är bra. Radhus till Mårtensson blir er uppgift. Får ni löska lite. Ja, tack för att du tog dig tid. Inga problem.